Tja! Jag är ute och fiskar igen. Nu ska vi köra lite höstfiske i skärgården. Det är många som har efterfrågat det. Ja, och det ska fiska lite som jag tänker och visa lite variationer och metoder och ställen. Och... Vi har en liten extra twist på dagens film, va? Ja, Bete. vi ska köra mindre beten. Vi ska inte köra ett bete som är över 15 cm. Jag kommer optimera den här dagen med Fox and Prushard 14. En tillhörande stinger. Det här kommer nog bli huvudbetet idag. I olika färger. Jag kommer även testa lite hårdbeten som små sliders och grejer med. Swiper. Så häng med nu så ska ni få se. Nu kör vi en dag i skärgården. Efter pike. Efter gädda. Förhoppningsvis En större. Ja. Vi kan ju också bara meddela det för er som såg introt här. Det är en person till i båten. Han står där och fiskar lite, men han behöver inte bry om. Så hej Linus. Tjena. Ja, vad tror du om det? Jag tror det blir bra. Ja, nu ska vi bara fånga dem också. Häng med nu så ska vi se om det kommer några. Cool. Det ska vi inte ha med. Jag klippte av tafsen. Nej, den var dålig så jag jockade på den, då gick han av. Jaha. Det ska vi inte ha med. Jo då. Det bästa av allt, och de som känner mig, de vet att när det är jävla som bäst och mest, det är då jag brukar leverera. Så får vi se. Man måste offra lite till gudarna. Så ger de tillbaka sen. Ja, jag fick ju offra en annan tafs ju. Och offra tid. Vi driver ju åt helvete och... Tänker du om den här vinden? Ja, det är bra. Är det? Jag kommer trycka in fisk på vissa ställen, men det... Vissa ställen kommer ju bli helt jävla ofiskbara för att det är för mycket vind liksom. Det kommer inte gå att primera, stå liksom still med båten eller komma till där jag vill. Ja. Ah! Nej. Han gick på slakta skallen. Ofta gör de det, de jäklarna. Där. Han är inte färdig. Ingen snack. Första gäddan. Med arga tänder. Det är så enkelt om man bara har en träkrok med. Och ett litet bete. Ja, en fin skärgårdsgädda. Lite liten, men här ser man de är jäkligt tjocka bak till. Får man en med rätt kondition alltså, rätt längd. Det är såna här, kolla vilket guld alltså. Man går tillbaka, hämta mormor. Jag kan väl ge en liten hint om var vi befinner oss. De flesta kan vi gissa det med tanke på din dialekt. Ja, vi är ju på ostkusten i skärgården. Du har... Mellan Västervik och Blekinge som man sa. Du har dina timmar här i denna skärgården, eller? Ja, de som känner mig brukar ju säga att jag är galen bland alla stenar. Men det är ju så, om man växte upp i skärgården. Man låtsas fast när vi fiskade ända sedan jag var liten. Och man lär sig skärgården till slut. Så hur gammal var du när du började fiska? Jag var cirka 4-5. Och sprang man och metade sarv på den tiden med långspö. I år?
Ja, det var ju i Mönsterås i hamnen. Det var ett klassiskt ställe. Ja, där man fick lära sig. Grunderna. Du har kört lite spetsmänfisk och sånt med? Ja, jag har kört rätt så mycket sånt varierande, men det är mer tidskrävande gäddfiske som jag brinner mest för. Det går ju bara att ta ett spö, ett par beten och en tång liksom. Så. Metet, visst, det går ju också, men på den tiden åkte man ju ut och det var satsningar liksom. Och nu får man ta den lucka som finns mellan jobb, familj och allt vad det nu heter. Skärgården är ju inte lätt egentligen att fiska i. Det är ju svårt att få, det är inte som förr i tiden, det är svårt att få de där riktiga exemplaren. Men det går. Jag har 2 över 125 i skärgården. Jag tycker det är fan inte lätt alltså. Ja, nu sa jag fel. Jag har 2 över 120 i skärgården, det har jag. Du ljög. Jag ljög. Ja, det kommer bli tufft idag med de här vindarna. Båten vill ju flyga åt höger och vänster. Sen vill man ju täcka så mycket vatten som möjligt och då är det ju svårt att... Oj, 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 oj. Fan. Han ville men inte hela vägen. Klassisk. Ja, den var bra alltså. Det var en fin skärgårdsfisk. Om vi ser, du som har lite erfarenhet av skärgården. Vi säger att vi ska filma höstfisket här. Hur skiljer det sig alltså utöver runt om året om man säger? Vi säger hur våren. Ja, våren då är det ju med klassiska ställen där de ska ta sig in för lek. Anslutning till dem, men hösten då kan det vara så utspritt tycker jag. Det är ju nästan som våren med, men jag tycker mer om hösten. Jag vet inte varför. Våren jag har inte lyckats jättebra. Ja, på efterleken har jag lyckats i skärgården, men just under leken och där då är det svårt och det är bättre att låta dem vara där. Du har tävlat en del med va? Ja, jag har tävlat jäkligt mycket. Jag körde ju mycket 2013 tror jag. Då började jag. Och sen 2014, 2015, 2016 då var det mycket vinster och tävlingar. Jag tror jag hade som mest om det var 8 eller 9 helger på raken. Och så rek på det eller? Ja, typ. Och sen familj på det med. Väskorna stod ju på trappen någon gång. Nu får man ta de chanserna man kan bara. Oj, oj, oj. Kolla virveln där, kolla virveln där. Vid tångruskan där, nu kommer det hända snart. Han är efter. Fan, fick jag skit. Den var bättre. Fan. Aj, aj, aj. Det är alltid så. Där var en annan. Bara för det. Det var inte samma. Han klippte rakt över. Nu. Åh, han är stark. En till. Han har varit med om någonting där. Den andra var mycket bättre än den här lilla räkan. Jag såg ju den andra när han var efter. Det är bra, det är stenhårda hugg. Den andra bara näbbade lite, men det är klassiskt de stora. Det funkar bra med så litet beten då alltså. Ja, du ser ju. Ja, men de större alltså. Ja, för fan, det är ungefär som... Du vet, de kanske varit och käkat, jag brukar säga det. Tänk dig själv när du har ätit 2 Big Mac och Company. Eller 2 McFeast. Då är man ju sugen på något mer ibland, en godisbit. Fan, det slinker ju alltid ner. Det
Det är fan klart att mammorna tycker det är med här ute. De vill ju ha ett par vinigum. Kom en Sander 14 här nu. Som jag har börjat med att köra. Jag har inte ens hunnit laborera den. Den liksom ger ju resultat ändå. Det är rätt tacksamt att fiska så med små beten när man står däng en hel dag. Jag vet en annan när man har stått med 28-30 cm gummin och kasta. Jo, men jag fiskar ju inte bara små beten, utan det är ju den här typen av fisket liksom. Då gillar jag lite mindre oftast. Så nu tänkte jag ska visa att det går att få någon bättre fisk på mindre bete. Men annars har man ju stått för fan på insjö och dängt de största tjädrarna som är upp mot 300 gram. Och det är ju inte optimalt för axlar, rygg och en hel dag. Armbåge. Fy fan, det tar jag alltså. Men som till exempel är det en 2 dagars tävling och du står och smäcker med småbeten. Då orkar du ju. Ofta så tycker jag man får mer kast med på en dag. Och det blir ju matematiskt. Det är ungefär som om du spelar på hästar. Spelar du aldrig vinner du inte. Oj. Här hade vi action. Jag står och babblar och jag bommar den. Han slaktade hela. Men det är också så här. Nu fiskar vi en 14 cm. Jättelitet bete. Ändå bommar man. Då kan man tänka så här. Vad fan. Den borde ju suttit. Se. Den högg hårt alltså. Jag kör med han tills han dör. Jag märkte när du fiskar. Det är svårt att använda ekolod när du fiskar så här runt. Men du använder aldrig ekolod för... Inte i skärgården. Det är ju i så fall att mappa för att hitta en väg in på sådana här svåra ställen. Då använder jag faktiskt elektroniken lite. Jag är ingen ekolodskille. Kör på känsla. Men jag har ju den att navigera med och kolla grynnor och sånt. Men även att mappa botten liksom hur det ser ut. Du letar aldrig fiskstim och så utan du kör nej, jag fiskar sällan djupare än 3 meter. Det är ju mer grundvattensfiske liksom. När jag fiskar med de här småbeterna, då jag gör mycket rörelse med spöet liksom. Jag twitchar den och jag nästan liksom står och knycker den mycket så här. Du kör inte långa vedpauser? Nej, någon så här ibland. Men det brukar väcka dem liksom när man står och triggar dem med ett litet bete. Händer. Ja, nu letar vi lite. Kammar lite yta. Testar vi där vinden ligger och piskar på rakt mot land liksom. Vi har testat lite lä innan och nu kör vi där vinden ligger på. Det kan vara hett med. Det är stora gräsbälten utanför så att det är jävligt intressant. Där! Fan vad arga de är. Sander Prusa 14. En tång ska jag ha här någonstans.
Jag moddade den innan med 2 små rasselkammare. Det är fina skärgårdsfiskar. De får han simma. Men det saknas lite på de där. Centimeterskal. Ja, de ska vara lite större. Det kommer. När man får en sån här kontakt då kan man ju egentligen gå ut och ankra och nöta mer, men ja, jag gillar att liksom ta mig framåt. Jag brukar nöta om jag ser något eller liksom. Annars så kan det vara jävla idé att ligga kvar en stund. Det står oftast fler fisk än bara en. Här gick det ut som ett litet rev. Han stod på kanten av det. Oj. Där bommar vi han. Precis inte båten eller? Ja. Jag krokade med ögonen när jag gjorde en riktig generalare. Fan. Men med skärgården, om du kommer till ett nytt ställe och så. Vad letar du efter? Alltså, Jag gillar ju, vi säger där det strömmar på liksom runt en ö. På sidan av ön. Det blir som sug bakom ön. Det är liksom, det brukar alltid leverera någon fisk. Det är sällan man går lottlös om man fiskar runt en ö eller en gryna i skärgården. Ofta ska fisken stå jävligt högt upp på grynan med. Som här är, ja, men vi säger som i sjöar där ofta den större fisken står lite djupare liksom. Ja. Det finns ingen. Jo, för fan, det går ju fiska på djupt vatten med här i skärgården, men det fisket kan jag säga, jag gillar inte det. Det är ju min nötfiske man ska säga. Ja. Vi har ju marer och liksom lite sånt där. Du kan gå in och fiska lite hål och skit. Men fan, jag gillar med grundvattensfiske snabbt och sen runt öar, kobbar och skär. In i lite vika med att testa. Nu ska jag skjuta ner spettet. Och du kan stöta på en stor där också. Ja, för fan. Jag följer. Ja, ser han där nere? Du har ingen glajer ju. Den står ju där nere. Jag hade ju glajer på. Det är din. Det måste vara ett av de viktigaste verktygen. Ja, men alltså bra glasögon när du fiskar så här grunt, det är bättre än något. Ja, det är ju sjukt bra. Det är som en nyckel liksom. Ja. Hellre ett par schyssta briller än ett bra lod liksom. Ja, denna säsongen har man ju sumpat 2 kostar över bord. Kanske man inte ska säga. Jo då, de kan vi slänga. Ja. Jag offrar dem till fiskedjuren. Ja. Jag väntar på belöningen bara för dem. Men du har en supersize i år va? Ja. Men den tog jag ju i ett strömmande vatten. Ja. Slash insjö. Ja. Jag sa ju det. Såg ni skallen? Nej. Han var bra. Jag sa kasta ner mot de stenarna till han så kommer det hugga. Boom, då kommer ett sånt jävla grishuvud. Men han mördade min. Men det är tur att vi har med gottelådan. Jag bara skruva i den nu. Man behöver inte krångla till det. Man behöver inte stå och dänga 100-grammare. Passar perfekt med en stinger som vi har på Fox med. 6 gram. Det är också en spike dots in där sen. Spike till kroken. Den kan man ju... Ja, den kan man ju som jag. Jag gillar ju att optimera lite.
Sticka in lite rassel. Det är bara en sjuk ovana jag har. Eller ful, vad ska man säga? Ibland när jag inte har det, då tror jag inte på det. Nej, motoroilen, det är en bra favorit när det är sol ute och sen klart vatten. Sen har vi denna. Den är också grym. Lite gult inslag men ändå lite mörk rygg. Klassiker Stickleback tror jag den heter, va? Det här är ju inte fel heller. Här kan man också få stora abborrar som bonus. Det händer ju. Ja, nu ska jag ta den där. Jag sa ju det till dig. Du kommer inte dit. Nu tar jag. Kolla här nu då. Det är också en rätt fördel när du ändå, alltså när du fiskar med lite mindre beten. Ja. Det ger ju dig ändå, alltså ja, det är ju rätt bra abborrfiske här runt omkring. Så du har ju ändå god chans på bonusfisk. Ja, det är ofta det händer. Det har ju hänt i år redan, vad kan man säga, 2-3 gånger. Fiskar man ett sånt här gummi lunkande sakta och sen att det droppar ner mot botten. Fan, en borre blir helt galen. Ja, men alltså du har kraftig vind, du har en ö som blockar vinden, det blir ett sug in bakom. Och så bryter liksom vattnet mot stenar och skit, då blir det som en ström in här. Sådana ställen är optimala på hösten. Nu är det grönt. Bara sätt ner i hoven och styr in den. Är du med? Ja. Når du den? Lyft. Bra! Gött! Gick vi in runt inne i potten bland grynorna, där stod han. Fan vad gött! Det är inget monster, men det är ett minimonster. Det var ingen monster. En fin fisk. Jag trodde han var större. Jag har inte en stor nu bara för det. Fy fan vilken rygg. Haha. Han har slukat den. Jag trodde jävlar han var mycket större. Typ. Så. Det gick bra det. Litet bete inne bland stenarna.
Ja, det är en fin gäddas. Riktigt fin. 5 kilos. Ja, vi klippte ju en 90-fisk på ena sidan på grynan. Så drev vi runt. På andra sidan så small vi på en riktigt jävla bra. Han bara gick ju upp och skakade och sen var han borta. Vi såg han ju sådär. Det var ju lätt en över metern. Ja, det är bara att bryta ihop och komma igen. Det var nonchalant i mothugget. Det är svårt, fan när det är så nära, men han tog ju nästan direkt i nedsläppet. Det är lite tidigt här inne nu egentligen. Ja, det är det. Ja, egentligen skulle vi varit om 2-3 timmar, då har det kommit in fisk här bakom. Ja. Du vet, de som är där ute, de klarar inte av att stå där. Nej. Vet du, bara... Maten spolas ju in med ju. Ja, det är klart. Men vi går upp och känner på att det kan ha gått runt någon vaktare. Ja, lite rebell. Ja, som gillar att trotsa vindarna. Det är världens badplats ju. Fy fan vilken bild du sitter där med en bra fisk. Vilken jävla bild det var. Gå ut och sätta sig lite i vattnet. Så jävla pissigt hugg bara. Nej, fan inte bra det här. Så bränner för mycket nu. Jag fattar inte varför de inte sitter i andra nu. Men så jävla loja i huggen. Stod precis i suget där. Där vinden börjar komma. Så jävla nära varenda gång ju. Balle. Ja, det hugger ju på fisk, men vinden dödar ju våra ställen som man har tänkt liksom. Men vi kommer komma tillbaka med en avslutning som heter duga. Jag hoppas på att den här vinden ger sig någon gång. Så att det går att komma till på en del spottar som man vill. Det är ändå bli kvällning nu då. Ja. Det kommer gå. Ah, det är en snipjävel. Det var denna du kom från. Nej, vi gör ett nytt försök. Fin. Det här blir nog sista fisken idag. Jag maknar på ju så. Ja, vi har haft jävla otur med vinden som har jäckat oss hela dagen. Vi har inte kommit åt de ställena jag har velat och... Så här, det är tungt. Jag har haft på stor fisk, sett stor fisk, men vi har inte kunnat fiska redigt där jag vill. Det har blåst fan 15 i byarna. Ja, det har varit brutalt tufft alltså. I alla fall där man vill fiska, eller där jag vill fiska. Ja. Men ja, det har kommit upp lite fisk i alla fall. Ja, för Eller? fan. Jag hoppas det... Vi får göra om det här en dag med bättre förutsättningar. Alltså förutsättningarna har ju varit bra, men inte på det jag hade tänkt. Nej. På de ställena. Nej. Så att... Så är det ju. Men så är livet som fiskare. Ja. Det är bara att bryta ihop och komma igen. Ja, det är ju så. Och prenumerera på kanalen, ni kan det här vid det här laget. Prenumerera på kanalen, se glada ut och följ oss på Instagram. Ja, Ja. så kommer det med. Ja. Tack på dig. Ja, hej. Hej, hej.